Hej, hallå, det är Alexander. Jag tyckte jag kört Super Mario 64-avsnitt. I förra avsnittet så påbörjade vi den här världen. Oj. Och tog första stjärnan. Och vi tog en Toadstar. Precis bredvid den här världen. Och så tog vi en ny cap. Och sista stjärnan i Yolo Rogue Bay. Så nu ska vi fortsätta med det här. Och nu blir det 100 coins plus 8 röda. Så ja, eller wait for 8 red coins plus 100 coins. Kom igen. Åh. Oh! Jag vet inte. Oj, jäklar. Åh. Oh! Jag är så dålig på det här. Så. Så då ska vi i alla fall klara av den här och sen får vi se om vi har tid över till nästa. Sen efter stjärna nummer 3 så är det bara jättelätta stjärnor. Så jag vet inte om vi hinner bli klar med den här världen. Vi har i alla fall en bra bit på väg. Och den här röda myntstjärnan brukar jag fejla på. Så typ om jag missar röda mynt, nej men jag måste ta alla blå mynt tror jag för att kunna få hundra mynt på den här banan och jag brukar ofta fejla med det. Så vi får se hur det blir med det. Och ja, ja då fuskar vi dit bort. Nej! Nej, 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 nej! Nej, fan! Ja, ja. Vi syns. Men jag har klarat det där. Ja, typ. Men jag har gjort så jag är klar, så jag klarar av det där. Så vi syns snart igen. Så, det klarar. Och nu så glömde jag ju faktiskt bort de här tre minuten här. Så de får ju tunga ta. Herregud. Så här. Visst du? Det här kan man inte farma. Det är... Du kan bara få mynt en gång. Jag har försökt att farma en gång men det, jag blev jättegalen att det inte gick mer än en gång. Så vi kan ta alla mynt här nere först. Så är de inte klara. I alla fall. Okej, jag kan säga så här, jag gillar definitivt inte den här röda myntstjärnan. Det är nog... Röd 100 mynt. Så här. Och det är mycket mynt här, så det är ju jättemycket... Oj, hur kunde detta bli där? Det där tyckte jag var konstigt. Jag klarar det. Så nu. Vi ser. Vi kan se vad som finns här då. Här det är mynt där uppe. Och där vill inte jag ta risken att dö. Här har vi 16 mynter. Jag kan bara få 91. Okej, här kan man ju i alla fall få lite förstärkning med mynt. Här. Så. Nu är det inte så mycket kvar i den här världen. Alltså i den här stjärnan. Men nu, of course. Ge mig två. Ja, precis Mario. Ge mig två. Ge mig två kronor. Ja, precis. Ge mig två. Och. Nu ska vi se, vart kommer jag om jag tar den? Nu finns det bara en väg upp här, det är den. Tror jag, ja. Det finns ju ingen annan dörr. Just det, den ju. Jo, det finns andra dörrar. Jag vill inte ta risken att dö. Nej! Det här uppe.
Ingenting här. Give me två Mario. Så, nu kommer vi ut till röda myntstjärnan. Så, det är bara att vi tar röda mynt då. Så vi är snart klara med den här stjärnan. Men, så lång tid har det fallit inte tagit. Som jag trodde. Nej! Åh, vad fan. Som sagt, jag gillar inte den här. Jag gillar varken den röda rint. Åh! Röda mitt menar jag, of course. Du skojar. Igen. Det ska gå så ja. Så hoppa i rättan tid. Nej. Det är inte. Nej, min. Där följer efter mig. Ögat alltså. Så. Så, nu har vi snart. Men i alla fall så ska vi hit bort. För här finns det ju röda mynt också. Det finns förresten bara röda mynt i den här banan. Så nu kan vi åka. Och den här är otroligt störande. Så jag... Om ni spelar det här så rekommenderar jag att ni tar den där nere först. För att om ni skulle fejla här så tappar ni hälften av livet. Det är ju inte det bästa som kan hända. Så det räcker att vi ramlar dit två gånger. Fast att du skulle komma. Vadå, finns det såna där? Seriöst, det visste inte jag. Men i alla fall så verkar det som att vi klarar av båda stjärnorna samtidigt. Som vi gjorde i Yolrog Bay. Jag tror det var avsnitt 4 eller något. Och ja, vi gjorde det. Både för 45 och 46. 46. Det var första det. Med två och Mario dunkar ner på sin rumpa och tar det andra. Du, here we go! Så, precis 100 mynt. Så... Metalhead Mario can move in nästa stjärna. Så alltså... Metall Mario kan flytta saker. Tror inte jag visste det. Eller han kan i alla fall trycka ner knappar som inte vanliga Mario kan. Som man ska göra precis i den här stjärnan. Då hoppar vi ner här och som gör en grand pound igen. Och tar stjärnan. Då ska man helst... Gör ett långhopp, men jag brukar misslyckas så många gånger med långhopp, så jag gör det speciellt efter det. I specialfall. Men här så ska man ju gå och följa den här vägen. Det går, man behöver inte följa vägen, för det finns. Fast det är smartast, för knappen finns där. Så, då kan man gå in här. Och här så måste man ha bra precision.
och inte fejla. Aj, det är inte. Men jag hatar det här. Åh, oh, jag trodde verkligen jag skulle dö. Nej, där. Ta bad. För bra står det ju faktiskt där för. Åh. Oh. Men. Äntligen, och vi har våran 47 hörna. Here we go. Och jag kör nog klart denna världen i detta avsnittet. I del 9 så kör vi klart värld 6. Mm. We'll navigate in the toxic. Toxic. Toxic maze. Okej, okay, där blev det lite konstigt. Jag vet inte vad det där var. Men då ska vi gå hit bort igen. Det är mycket att man ska ju faktiskt runt den här banan massor med gånger. Jag vet inte vilken av dem som är navigating the toxic maze, men det kvittar i vilken ordning jag tar dem. Gillar inte Mario krockar sådär. Så nu kan vi bara springa ner. Och så kan vi ta den här då, för att det är första dörren och första dörrar brukar ofta ha rätt. Så, nu gick det att göra sådana där. Så. Upp! Oj, jag klarat! Och det var fel ställe, men ja. Och jag tänker inte göra ett långhopp, så man kan göra ett långhopp härifrån och dit. Fast man ska göra, jag gör så som spelet vill att man ska göra. Man ska klättra här. Det låter lite konstigt att man kan faktiskt klättra här. Det är ju fail. Fail man. Oh my umbrella. Here we go! 48 stjärnor har vi. Hinner. Ja, jag vet att det var fel. Åh! Det var precis innan oljegasen som en bil har spritt ut. Vad äcklig bil måste det vara. Nu är bilar äckliga helt plötsligt. Nej, nu håller jag på att gå mot den sista stjärnan. Det var ju... Eftersom jag tog den sista så... Varför skulle vi inte behöva ta den sista då? Fast vi har faktiskt två stjärnor kvar. Och då får vi 50, men vi klarar den här världen också. Vi tar 10 stjärnor i 2 avsnitt. Det är ju fantastiskt. Aj! Vad är det här nu då, Alex? Slarverier. Hälen. Nej då. Jag har Det gör inte många. Så. Snart är vi klara med den här världen. Och sen ska vi gå in i lavavärlden. För det är en lavavärld efter den. Och så tar vi vår nästa stjärna. Here we go! Och navigating the toxic maze. Så, nu har vi bara en stjärna kvar. Och det är... Watch for rolling rocks. Inte Rolling Stones, Rolling Rocks. Nej! Så! Aj! Och här uppe finns det ju faktiskt en... men... secret. Typ. Men det är ingen secret star. Men här har vi den sista stjärnan. Så det blir slutet för det här avsnittet. Så. Vi syns i nästa Alexander Karlsson-video. Så. Hej då. Och då ska vi förresten börja med course 7. Så. Hej då.